49 plus ekohunen x minus 2, x upphöjt till 2 minus 2 kx plus 36 är lika med 0. K är 10. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 10. X plus 36 är lika med 0. Så har vi x minus 20, x plus 36 är lika med 0. Ska lösa den med faktorisering? Nej, ni har inte lärt er faktorisering. Oh, kvadratkomplettering då. Så har jag x upphöjt till 2 minus 2, 20x. Om vi subtraherar 36 där båda led. Så den här är 0. Så har vi negativ 36. Så där har vi det med 10 upphöjt till 2, 20 dividerat med 2 ser man i kvadrat då. Och där har vi 20 dividerat med 2 i kvadrat. Så om man har gjort den här riktigt så har man x upphöjt till 2 minus 20x. Och där har man 10 är 100. Är lika med negativ 36. Och där har man 100. Så har vi x minus 10 i kvadrat. Är lika med 64. Tar vi roten ur till båda. Tar vi roten ur till båda, så har vi x minus 10 är lika med 64, vad blir det? 8, plus minus 8. Där har vi båda led med 10. Oj, 10. Så där har vi 10. Så har vi x sub 1 är lika med 18. X sub 2 är lika med negativ 2 blir det. Just det. Och sen vi skulle titta på för vilka värden på talet k har ekvationen x upphöjt till 2 minus 2 kx plus 36 är lika med 0, precis en root. Så titta, så har vi b här nu då. X upphöjt till 2 minus 2 kx plus 36 är lika med 0. Vi ska använda PQ-formel därför att det är lättare att visa på det sättet. Så har vi, det här är vår P, så har vi negativ 2K, dividerar med 2. Och därmed så tar det här med negativ 2K, dividerar med 2 i kvadrat. Plus, minus 36, förlåt. 36, så. Så har vi x är lika med k plus minus roten ur. K upphöjt till 2 minus 36. Den som vi är intresserad är att den här, hela den här, är 0. Därför vi har bara en rot. Så vi ska titta att x upphöjt till 2 minus 36 måste vara lika med 0. Så om vi adderar båda led med 36. Då k upphöjt till 2 är lika med 36, där vi roten ur. Så kommer det vara 6. Positiv negativ 6. Därför när det är negativ 6 upphöjt till 2, det blir, ja, precis, det blir 6 också. Så det finns två värde, antingen negativ 6 eller positiv 6, så blir den här en root bara, eller dubbelroot som det kallas.